Idag ska vi göra ett julkort med mönsterpapper från My Favorite Things och en stämpel från samma tillverkare. Det är en ganska stor stämpel, den är ungefär 7x7 cm, så den ska få spela huvudrollen på kortet idag. Det jag ska försöka åstadkomma med hjälp av min Misty är en ombrefärgad text, kan man väl säga. Så att jag har tre olika nyanser av rosa som jag tänker stämpla min dyna med. Och det är som sagt ett plus att ha en Misty för att göra det här. För att veta att man stämplar på exakt samma ställe varje gång. Funkar ju också med andra typer av stämpelverktyg såklart. Men för mig så är det Misty som gäller. Börja med den ljusaste rosa högst upp. Och tar den ganska långt ner på stämpeln. Jag väljer att använda min lilla trasa och torka bort de vassaste kanterna när jag har stämplat. Ni ska visa, här kommer det. För att det inte ska bli en rak kant där det här mörkrosa kommer in. Så tar jag min handduk och så torkar jag av lite grann både upp till och ner till. Så att det blir en lite suddigare och snyggare övergång. Det tenderar annars att bli väldigt, väldigt tydligt när man går från en färg till en annan. Och det är ju inte riktigt vitsen. Utan vitsen är ju att få till en snygg övergång helt enkelt. Jag har valt att använda inks från Altinu som jag tycker är jättesnygga. Deras färgkombinationer är alltid superhärliga. Och just deras rosa färgställningar. Jag är ingen rosa tjej, men jag tycker att de har lyckats väldigt bra med just sina rosa nyanser. Fördelen är ju också att de här små inksen säljs i fyrpack och är då färdigkoordinerade med varandra, så man vet att de passar ihop. Så där börjar det vara färdigt. Städa av stämpeln lite. Så kommer vi till själva monteringsbiten. Jag har valt att använda en röd kortbas för ovanlighetens skull. Sen har jag också skurit till ett par mönsterpapper och lite rosa kardstock. Och jag fäster ju nästan alltid med tejp om jag kan. Så försöker jag komma ihåg att göra såna här små fiffiga handtag eller vad man ska kalla det. Jag drar inte av tejpen hela vägen utan bara en liten bit. För skulle det då bli snett så det är lättare att justera helt enkelt än att hela tejpremsan har exponerats och fastnat. Jag gör samma sak när det gäller den. Andra mönsterpappret sticker ut små öron så där. Så där. Sen har jag skurit till två rosa ganska smala kardstockremsor för att få skapa lite tydlig kontrast mellan de två olika mönsterpapperna. De tenderade att gå in i varandra lite för mycket. Så de fäste jag helt enkelt med lite lim. Så återstår våran centerpiece. Som jag tänker ska få lite dekorgummi bakom sig för att få lite höjd. Så att det händer någonting på ett annars ganska enkelt kort. Samma visa här, strategiskt placerad tejp. Men när det gäller dekorgummi så använder jag också alltid lite lim. För det känns som att tejp och dekorgummi inte är en självklar succé. Alla ändar som stack ut från mönsterpapper och kardstock och så vidare har jag bara trimmat bort med min sax. Och då vänder jag alltid kortet upp och ner så att jag ser det från baksidan. För jag tycker det är enklare när man ska trimma så här pappersbitar.
Som dekoration så har jag plockat fram lite Nouveau Crystal Drops, eller Glitter Drops är det faktiskt. Och det här är färgen som heter White Blizzard. Jättesnygg glittrig färg som hamnar på alla de små lamporna i julgransljusen. Kommer inte synas jättemycket. Men i rätt vinkel så blir det ett väldigt snyggt litet glitter sådär. Lite extra lyft. Så. Där har vi ett jätteenkelt julkort på nästan 5 minuter blankt.